Как это он? Ай, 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 Skulle på du gör är det ska nå ut. Ah, disco, disco, uns, uns, disco, disco, uns, uns. Skulle då? Södra Stockholm. Okej, lyssna. Välkommen till dessa gator av sten. Välkommen dit, Ainer, rätta med problem. Fötta till banditer, hata polisen. Hämta para för brorsan är trött på skiten. Grabbar som becknar, andra flummar. Farsar knegar och förorters klungar. Här finns de klunga, för evigt tunga. Flyger fram i bilar som kostar flera hundra. Operation gott, vad fan är det för knas? Vi tror vi kommer ge oss, men nu kommer vi tillbaks. I 200 plås, signa på psykos. Jag hittar Nynäsvägen från galet i Skogås. Hej, jag älskar den där skiten, så fram i sprit. En fet jävla skål på all gatoromantik. Lever på dagen, där ringer typ i stort sett. Södra porten, är välkommen till orten. Södra sidan, hej, hej, hej. Södra sidan, södra porten, är välkommen till orten. Södra sidan, rappa till nord. Södra sidan, jaga, välkommen till södra sidan av staden. Välkommen hit till andra sidan av lagen. Där vissa galvar och bränner på släng. Där andra bara tuggar och formerar sig till gäng. Södra sidan, jag lägger den för dem. På gatan runt om, för de kan våran gång. Så fuck sluten, vi sätter dem på plats. 300 blås när jag springer som en katt. Bilar för miljoner, här är det patronen. Bängen de har noll koll på hela situationen. För arbetarklassen, för förortsbarn. Det rinner i mitt blod, jag kan köra hela dagen. För vissa siktar upp, de andra faller ner. Ta det som en man, ingen vet vad som sker. Tankarna flödar, drogerna blödar. Men vi står kvar, bro, välkommen till södra. Södra sidan, yeah, yeah. Södra, jag kan ge södra sidan. Men vi stod kvar, bro, välkommen till södra. Södra Sälje, rappa till nord. Södra sidan, sönder ro. Tack för oss, tack så hemskt mycket. Södra Sälje, ni har en bra dag. Hur känns det att ha vunnit tävlingen? Jo, det känns underbart. Jag brukar inte ha så mycket flyt med tävlingar annars, men i och med att jag är från den här trakten och känner parken lite, så känns det kul att vara med och tävla, så hade jag tur idag. Hur länge har du skritat? 8 år nu. Kanske börjar bli mot 9 nu. Jag kommer faktiskt inte ihåg det. 2003 tror jag. Men det viktigaste frågan av allt, vad tänker du göra med pengarna som du nu har vunnit? Jag ska ner till Barcelona nu på måndag, så det blir väl att bjuda laget runt det, tror jag. Härligt. Och vi slutar med, finns det någonting som du skulle vilja hälsa till våra läsare nu efter att ha vunnit tävlingen? Jag vill säga tack till Galaga och alla som har arrangerat här. Jättekul tävling, och hälsa alla skater och skata på och sluta aldrig skata. Ja. Jättebra. Ett stort grattis till dig. Vi önskar dig lycka till i framtiden. Tack. Tjena, tjena. Jag vill börja med att tacka alla sponsorer som gjort den här dagen möjlig. Självklart är det Native Sound, det är Södertälje Tryckeri, Södertälje kommun, Peter på Fat Design. Vi har Native Sound och vi har Pinstripe. Och Nancy's och Sydpolen. Självklart har vi att tacka oss själva samt... All right. Och till alla skater som har varit här idag, så vill jag bara säga stort tack för att ni är här år efter år. Och... ja, vi gör det här för att vi tycker det är roligt, och jag hoppas igen att vi ses nästa år. Fram till dess,